verkställa när ni själva önskar. För er som har en anslutning utifrån Köpenhamn så är det ingenting som påverkas av den här förseningen och vi återkommer när det är dags att stiga bort. Ladies and gentlemen, in a short while, we'll start to board this SES and Starlight. Ich wär so gerne Millionär, damit man konnte und niemals mehr. Ich wär so gerne Millionär, Millionär schwer. Ich wär so gerne Millionär. Es ist gibt Wacken wie Wien und tief gerne wie sehr. Sag mal meine Körper. Nee, das sagt mir ja nicht stimmt. Und seh das geile Bau, et talk. Och väggar runt omkring med dörrar och fönster både fram och bak och golv som man kan gå och trampa på och utanför sin flagg som vi står på. Söndag morgon stör ej någon. Det är bara känslan i min tid. Grålig morgon. Thank you.
man wakes up one morning on the beach. He cannot know his name. And so he repeats these words all over and over again. Love, peace, happiness, eternity, all these walks with me. Så vill jag tänka något på det här.